Og Fred, jeg vil at du skal fortelle litt om din første ordentlige uke I Rosenborg. Hvordan har det vært? Veldig positivt. Jeg har fått helsa på alle på Brakka. Og ja, gjort litt media så klart. Også fått sett byen litt grann og bli litt mer kjent med omgivelsene. Olig adressavisen. Hei. Får gå ta ett videre. Ja, det ok. Hvordan det å være på plass? Det skjønt. Herlig. Ja. Endelig. Hva kommer dagen I dag til å handle om? Det planering ja. Og litt media. Litt media planering. Og så Gran Canaria? Neste vekka, ja. Neste vekka, men da kanskje ferdig planlagt? Ja, det meste, men det jo alltid... Man kan aldri gjøre for mye I det her. Nei. Så det. Hei! God morgen! Ja. God morgen! Hei! Hyggelig. Velkommen. Hallo, hallo. Hyggelig å se deg. Litt for sent på jobb, men det går bra. Ja, det går bra. Jeg snakket med Even, Paula, min venn. Min venn også. Ja. Ja. Han sa at du faktisk er en veldig fin fyr. Du den toppe fyren. Nei. Så jeg... Even er en vanskelig menneske. But it's so easy when you win the championship, yeah. Gonza. It's so easy. Everyone is happy, huh? Such a good guy. Yeah, everyone knows everyone. Try to be number nine. We just said, after 2 minutes before you came, that we could go through the schedule a bit to put the same vision into the coming weeks. So the message from all the staff is the same in the same direction, and we can build it up. Through everyday training and meetings that we can have with the players. We want to progress the volume and the load over time in the preseason, which is respecting the principle of adaptation, which we believe a lot. We also believe a lot in the principle of specificity when planning the training, and we know that when the competitive period starts, we will train and we will have a game in the weekend or on the Monday. So what we also want is for the players to try to adapt to that pattern as quick as possible, and then from there we raise the bar over time. So it's just important to, and that is respecting, we want to have competition, we want excitement, but we also want that, you know, that weekly pattern that we're going to reproduce over the season as early as possible, because we don't support that idea of training heavy in the preseason and then go down to the competitive period. We believe in the opposite way around, is to start from scratch and then we build, and then we can maintain and even maybe build a really, really strong level of performance over the whole season. No. Nej, men det har ju varit många snack om alla delar som rör vårt arbete. Så vi har pratat om allt från hur ska vi kommunicera vårt budskap, alltså hur vill vi kommunicera den det vi ska stå för I vardagen, våra dagliga processer. Vi har planerat det taktiska, hur ska vi kommunicera den spelstilen som vi står för, som självklart länkar till det strategidokumentet som klubben har, och den ambitionen och de spelstilsmässiga prioriteringarna som klubben har. Hur ska vi kommunicera det på ett bra sätt till spelarna? Vi har pratat väldigt mycket om preseason-planeringen. Hur vi vill att med start från Sandefjord-kampen jobba oss tillbaka till när vi sitter här idag på första dagen med medical check för spelarna på sjukhuset.
så har vi pratat om hur gör vi den bästa uppköringen till Sandefjordkampen i grova drag, specifikt på Gran Canaria och så vidare. Planerat träningar. Så ja, jag har säkert glömt någonting, men det är i stora drag det vi har varit igenom. Being offensive, going forward, you know, strong positive words that we want to be related with as a club, as a team, as humans, as a group. That's the moment where you need to show you're strong. Mm. Not when you're winning, but actually when you are not winning or when you are struggling. This is the moment where we need to be more wise than ever before. Yeah. And I said to Afe, it's so easy to hack each other when we are winning and things are going in smooth. Yeah. But actually, I want us to hack each other. I want you to help me when I feel sad as well. And I think we can have this relation together that we are strong enough when things are not working. Vi, både jag och resten av staben har ju en extremt tydlig idé av vart vi vill. Men för att förstå bättre vart vi är just nu och sådär, så liksom att förstå av historien den senaste säsongen och så vidare, det är ju, har ju en stor impact på hur du väljer att kommunicera, hur du väljer att, när ska vi träna på det, vad ska jag kommunicera nu till gruppen, och så det är klart att det är ju jätteviktigt att lära av det som har varit. Hallå! Hej! Hallå! Alfred. Trum, hejsan. Trevligt. Ja, ligger man där. Jaha, och Erik, yes. Hallå. Tack för sist. Så det är ju då skott. Ja. Nu sitter vi och nu är jag det. Vem har varit tränare länge? Ganska länge. Ja. Bra, vi ska ha en kaffe en dag och så ska jag höra allt du har upplevt här. Ja, fortell äventyr. Men det verkar ju redan finnas duktiga spelare i G19 som är spännande, så... Och även i A-lagstruppen. Mm. Spelare som kan ta kliv. Ja, det är flera spelare. Mm. Ja, som du säger, både i A-stall och så. Exakt. Mm. Är på väg. Mm. Precis. Jag har suttit och kollat massa matcher nu på Huddle och på Y-Scout. Och jag har en TV2-login också nu. Mm. Men det är... Alltså, det finns spännande spelare i truppen som jag är helt säker på kan ta kliv. Så... Den troppen vi har här nu, den alla är skadefri. Ja. Mm. Och är i stånd till att träna varje dag. Ja. Så har vi en jävligt god tropp. Eller hur? Mm. Jag är helt enig. Vi har en jävligt god tropp som absolut kan i varje fall inte höra hemma det där vi ändå upp sist. Precis. Precis. Hjärtat i klubben är ju alla människor som jobbar i klubben och alla som jobbar i vardagen. Och så det är ju de jag ska samarbeta med på allt från marketing till ni i medieavdelningen och icke minst akademiet. Och så det är ju superviktigt att prata med alla och lära känna alla. Det är ju liksom nummer ett. Och sen det andra så har vi en som har första dag på jobb idag. Alfred, som vi ansatte här innan jul, så tog det lite tid att ansätta en assistent. Jordi, det är nu på plats, men han kommer på måndag. Så jag tänker bara för att du ska bara kort få säga hej och presentera lite kort så folk lär känna dig bättre sen. Ja, väldigt trevligt att vara här och träffa alla idag. Många har i alla fall hunnit med och hälsa på. Det har varit en process i ett par månaders tid som slutar med att nu är vi här helt enkelt. Och det känns otroligt roligt för mig. Det har varit spännande att lära känna Micke och Tore och Per Jale och sådär i den processen. Och jag förstår att nu har ni väl en period här nu med mycket förändring både på kontoret och en tabellplats som klubben kanske inte har varit van vid. Men jag tror att min erfarenhet ifrån sådana här situationer är att det i alla fall är en jäkla möjlighet att ta
ta nästa kliv. Och jag tror att om man lyckas att ta sig upp för den lilla uppförsbacken där så kan det bli ganska starkt därifrån. Så jag ser otroligt mycket fram emot att få sätta igång här nu med spelarna som kommer och få lära känna er också. Även om vi ska till Spanien ett par vändor så ska jag försöka ta mig tid och hälsa på alla och höra vad ni pysslar med. Men det känns väldigt bra här i alla fall. Tack. Ja, men det har varit bra dagar med mycket möten och så var det media igår. Lite lugnare idag med jag har träffat styret och fortsatt haft möten med flera från staben och folk på Bracka. Möten med kaptenerna, Sällnäs, Reitan och Henriksen. Också väldigt bra. Nej, men vi pratade lite bara om hur miljön har varit och vad de hur de ser på saker och ting. Om det är några saker som är viktiga att tänka på här i starten och sådana saker. Så det var lite ämnen, men jag tänker att precis vad vi pratade om, det ska nog stanna mellan oss. Nu ska vi till mittbyn. Till Sparebank 1. Och först ska vi hämta Amanda. Väldigt viktigt. Och sen så ska vi till Sparebank 1 och träffa Kenneth. Och så ska vi prata lite om privatekonomi. Isak Broholm. Isak Broholm? Ja. Okej. Okay. Hos bilden var Vad sa du? Hos bilden var Ja, det var bara ett bild av dig. Oh, ja. Men så nej. Marius. Ja, okay. Marius. Okej. Tog jag ett förstånd av honom eller? Ja, det är hektiskt. Det är mycket att göra. Ja, jag kan köpa det. Men det är skönt att få gjort allt skit här nu innan vi drar igång. Ja. Få lite arbetsråd här, det ser jag greta. Vad sa du? Få lite arbetsråd här, det ser jag greta. Precis. Ja, precis. Ja, precis. Ja. Bra, okay. Så blir det bra på tisdag, då ses vi på morgonen i tanken. Ja. Och så är det testing och sen drar vi till Spanien och tränar. Ja. Är det värsta? Det blir bra. Ja. Det blir bra. Och nu ska jag snacka med Alex. Sen ska jag snacka med Jörn. Så vi ses. Kostar vi ses. Det här är en liten från Adidas. En liten en genser du kan bruke, ja, som fritidsklær på en måte. Ja. Men vi skal ut og ete i kveld, Amanda. Perfekt. Rett på en måte. Yes. Og så er det en liten vest. Ja, fint. Det er ok. Fint. Så kommer det noen i tillegg da, så de bruker å sende ut en liten sånn pakke når det er. Ja, fint. Jeg har nye hovedtrenere hele tiden, sant? Så det blir det stopper nå. Jeg håper det. Ja. Ikke noe konstruktivt, ingenting. Snakker bare med. Sånn er det hele tiden. Han trenger bare oppmerksomhet. Det skal du få. Nei, skaden er ikke han. Jo. Nei, det er ikke hva...
fick veta att han var skadad, att han var jämn när han var kamp. Jag har inte spurt den. Jag bryr mig egentligen inte. Det är väldigt opraktisk. Det är ju för att få en drakt i årliga. Bara en utav en kamp. Hallå. Okay, guys. Okay. Listen, we're gonna do this in English. I'm gonna tell you why. It's like this. When I'm with friends, actually, my aunt she's married to American guy. And when he comes to our house and we speak Swedish and he doesn't understand anything, everyone feels stupid. I feel stupid. So here we have people, they don't understand Swedish, Norwegian, Danish. No one understands Danish, but we need to make sure that everyone understands. Okay? So we're gonna do it in English. As soon as we are together, everyone will be in English. My name is Alfred. Jordi is over here. We're gonna speak with you as we go in the coming weeks about who is doing what, all the roles within the staff. But just know that as soon as we're all together and we present something, we'll be in English. And you can speak, as you know, Ulle and the other guys that I already spoke to, when we speak individually, you just speak whatever language that we know goes. Det vi har kommunicerat är att vi ska vara ett lag som alltid vill framöver och ett lag som hög grad av professionalism. Så det är några delar vi har varit inne på idag. It's about one thing is walk the talk now. It's walk the talk. Because we can talk, but if we are not acting, doesn't make any sense, okay? What we do is we divide the preseason into blocks. And we have targets for all the different blocks. The first block is the first 5 weeks. The idea here is to introduce the game model. All the different moments of the game, all the different phases of play, all the principles and the sub principles that we believe is important to play the way we want to play. To play the way that Rosenborg wants us to play. Det är klart att vi har ju vissa delar i spelstilen här som är non-negotiables. Alltså, vi ska pressa högt. Vi ska spela ut bakifrån. Och så vidare och så vidare. Och där är ju spörsmålet är icke om vi ska göra det utan mer hur, så vårdan. Och där är det klart att spelarnas enkelt kvaliteter, det är ju det som blir outputet i slutändan. Och där blir det ju en både och. Att vi ska klara av som stab och hitta roller där varje spelare, vi får ut max av dem. Och spela dem i roller där de... deras spetskompetenser kommer fram så ofta som möjligt i en kamp. Och samtidigt så är det som sagt några non-negotiables som spelarna kommer behöva efterleva i matcherna och träningarna. So we are I spoke with Jordi, he arrived yesterday and we spoke and we're very excited to get starting, guys. We are very excited. What we have been seeing in the video is a huge potential within the group. And when people have been talking to me and asking me what I think, blah, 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 transfers, blah, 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 listen, I said it in one of the interviews, I'm gonna keep on saying that. The biggest transfer that we can make here is for me and Jordi is to improve you guys, okay? And that we improve together. Because that is ultimately, again, this is the one. This is the one that makes the difference. If we improve, we're gonna win things, guys. And we're gonna believe on that. Okay? Now he's testing Jordi. We start there in the hospital. Okay? Thank you, guys.
Hvem er det som har endret bildet her nå? Hæ? Det er karen her. Det ser jævlig Ola ut det. Faen oss. Sånn. Da vi tilbake. Vålinga død, Darin. Gleder meg til å se. Hva trenger man i VO2 Max for å sende Vålinga ned i OBOS? Hva tror du? Jeg er på 65, kanskje? 65? Ei, ei, ei! Jeg lover forventninga. Nå tyen etter at du spilte futsal i Vålinga. Nei. Har ikke hørt noe. Du har fått noen meldinger fra fans. Nei. Hva skjer med det egentlig? På hva det er i avisa? Ja, de hadde litt å skrive om oss. Ja. Det var... Hvem det var? Stian? Ja, Stian. Artig at det stod Obo Smith på dette, som hovedsponsor der. Greit. Ja. Så bare lese ut. Og inn. Veldig bra! Kom igjen nå! Kom igjen, Marius. Spørsmål da. Kom igjen. Ja, kjempebra! Kom igjen! 5, 4, 3, 2, 1. Og ta tak på hoppa. Da, Marius. Bra! Oh my days! Bra! Herlig! Det er bra! Yes. Snakkes vi! Det gjør vi! Ha det! Du måtte litt opp med kameraet da. Midtår på innsiden.